Att man fick bygga en häst. Att du vill bygga en Lego-häst var roligast. Vad tyckte du var roligast, Axel? Att vi fick boxar. Att ni fick mystery-boxar. Alla talar svenska! Jag heter Emil. Jag heter Axel. Var är vi någonstans då? På en spelmässa. På ComicCon 2016. Och bakom er har vi 2 varianter av mandalorianer, va? Kanske Boba Fett och hans kompis. Nej. Det kallas extra fett. Vad ska vi göra nu då? Gå in. Då går vi in. Kör hårt! Och så fick jag sånt här. Och så fick jag ett gosedjur. Men just det en sån. En grej till, Emil. Thank you, Simona. Du fick en klocka. Du fick en box och så fick du ett gosedjur. Och så fick du en vad heter det? Nej, det heter inte, det heter fluga. Fluga heter det, ja. Då fick du en bok också som du kan skriva i. Jag tror inte du är så värst intresserad av Downton Abbey, men det var i alla fall en bok. Ska vi lägga tillbaka den igen där? Så Axel kan öppna sin. Ska ni snurra på hjulet nu då? Har ni tur så får ni något gott, har ni otur får ni det äckligt. Men du måste äta det. Chokladpudding eller hundmat? Chokladpudding eller hundmat får du. Vänd om, Axel, för att se. Var den god eller smakar den hundmat? Var den äcklig? Du fick hundmat. Hur smakar det, Axel? Äckligt. Då är det Emils tur. Vad fick han då? Är det Lime eller nyklippt gräs? lime eller nyklippt gräs? Var det också äckligt? Vad smakade det som då? Var det surt eller? Nu är det bevisat. Stormtroopers läser serier. So I'm one of the principal engineers behind BB-8. So myself, there's a team of 4 people who look after him when he's on set. We have 2 puppeteers, 2 engineers, but I also get to do some of the performance of the remote control BB-8s. So how do you feel being part of a Star Wars movie? Yeah, it's incredible. I mean, I basically, got into movies because of the original Star Wars, really. I mean, I watched films like that as a kid and other films like Labyrinth, Jim Henson's Creature Shop and stuff, really inspirational. And for me, the vehicles of Star Wars I was fascinated by, things like AT-ATs and Scout Walkers, but they were also robotic to me. And I was always fascinated by robots, so it's a real nice thing that I've come full circle and ended up working on robots in Star Wars, yeah. Axel och Emil, vad tyckte ni då? Bra. Vad var det som var roligt då? Att man fick äta fiskar. Men du äter ju knappt fisk i vanliga fall.
So what is it that makes BB-8 so charming? I don't know, because that is the million-dollar question. And you know, J.J. Abrams came up with that design of a ball with a head on top, and that's a really interesting one. What does make him so charming? I think his character is like a little puppy dog, and puppies are cute, right? And so he's kind of a bit cheeky, and you know, he's kind of young in age, I guess. So yeah, I don't know. Maybe it's the colours and the shape. Is it something special to make a dead thing get emotions and life? Yeah, it's fun. I really like performing stuff like that because you can get a really nice reaction from whoever you're performing to. And with BB-8, you've got some really good stuff in there. So I've done some interviews with BB-8, for example. You know, he's been interviewed by someone else, and the interviewer might ask him a bit of an awkward question, so I'll just dip the head and turn him away, and that's all I need to do. I don't even have to make a sound, and they're like, "Oh, I'm sorry, I've offended you." You know, so it's really good fun to do that kind of stuff. Jag har många grejer. Då får jag ligga hit. Du fick ett gosedjur av något slag. Och så fick du här. Vad var det här då? Jag måste öppna igen. Det är någon Marvel. Det är någonting med Civil War. Och så fick du Batman. Och så fick du Arcade Block. Och så fick du en docka till. Och så fick du... Jag tror att det här är tatueringar eller något sånt här. Men det står i alla fall. Ja. Ska du öppna den där då? Thank you. Ska du öppna den där först? Oh. En sån här. Du fick en Rubiks kub med vad heter det, Nintendo. Ja. Ha inte sönder pappret bara. Ta det lite lugnt. Du kan ta bort tejpen här istället. Så, lyft upp den tejpen uppåt. Du fick en mugg. Visa den då. Ser du den där då? Det är T'Challa! Black Panther. Är du nöjd då? Du fick en Black Panther-mugg. Ja, nu har vi varit här på ComicCon. Vad var roligast, Emil? Att man fick bygga en häst. Att du vill bygga en Lego-häst var roligast. Vad tyckte du var roligast, Axel? Att vi fick boxar. Att ni fick mystery-boxar som var Pokémon på, men det var inte Pokémon i. Jag ska äta Solo till frukost, säger han. Jag ska äta hans Solo till frukost. Som ni ser här så sitter vi med Jabba bakom oss. Så det är inte bara jag som är tjock, utan det är en annan som är tjock här bakom också. Ja, han är jättetjock. Har ni gjort något annat roligt då? Fick ni äta bönor som var äckliga? Ni fick äta bönor som var äckliga. Jo, det fick du ju. Du åt igen som smakade... Vad smakade den? Hundmat. Och nu så säger vi hej då. Men innan vi säger hej då så måste man säga glöm inte att prenumerera på oss. Och med det här så säger Prylfamiljen hej då från ComicCon 2016.